Ja. Och så lämnar han mig istället. Jag hade ju misstänkt det länge. Han träffade en annan. När det blev så att säga att nu ska vi skiljas, då bangade jag. Då ville inte jag alls skiljas. Det kan ta slut. Jag kände som att jag höll på att dö inombords. Går det att rädda äktenskapen? Skild, en ny serie om livet under och efter en separation. Start 2 oktober, ETAN. Gynekologen Yashin. Pappa, gå ner och gör din plikt, pojk. Start 1 oktober i ETAN. Too much information blir det för gynekologen Henning som får veta saker om det välbärgade villaområdets kvinnor som han inte riktigt tycker behöva sig veta. Sex, kärlek och otrohet i vår nya dramaserie om precis en vecka. Vilket betyder att vi nu måste avsluta en annan.